Först och främst så tycker jag ämnet är väldigt intressant. Att diskutera mat, gastronomi från jord till bord. Och jag är glad att se att det är så många från så många olika områden som ändå är samlade. Det är både produktion och konsument och handel. Och det är ett brett forum. Så jag tyckte det var intressant att komma hit och lyssna och höra olika idéer och tankar och vad som kanske kommer hända framöver. Svårt att säga just nu, men det gläder mig i alla fall att se att de diskussionsämnen som var förr, de åren innan, att de är kvar och att ni tar upp dem i början av sessionen. För det tycker jag alltid är bra när man har en diskussionsämne att det får leva vidare och att man tar upp det och diskuterar det kanske igen. Tack!